Ja, precis. För det kan ju också vara... Ja. För den uppfödaren jag köpte min andra av, hon hade någon kul där någon hade fått fyrallergi. Det var ju inte så kul för henne. Det var lite stuft. Men ja, vad ska hon göra? Alltså det vet man inte. Det förstår jag också. Vem är starkast? Ja. Vem är starkast av er? Nej, det vet ni, men det vet man inte riktigt. Det är lite där att de... Nej, jag köpte ju en hane från Holland. Han var ju testad, hon hade ju flera katter som var från ska och käka hemma. Så de har ju testat katterna på parasitik. Jag testar ju regelgrundigt, men då får man ju testa bajset. Men då har ju inte vem hos det. Men är det sådana smittsamma, då är jag. Men det kan jag ju testa vilken som egentligen. Och så har du testat och gått in honom ensam och testat hans farka, för jag ville att det skulle vara testat. Kommer ni så testar jag igen att jag kan ta alla parasiter som går att ha. Nej. Och då skulle man ju kunna tycka att alltså, jag betalat 25 000 för en katt och jag har inte Holland. Och nu har jag medicineringen är inte billig. Ja, det är sånt. Ja, och vissa av de parasiterna är sånt. Men då fasen får de här parasiterna? Ja, det kan det vara när man går in i skolan. Det kan vara så. Så utekatter har ju... Alltså, jo, men det har jag förstått. Men att... Om du liksom äta fågel eller slika på fel ställe. Men jag tänker om du har liksom den då...